Juniorsatsningen går vidare i Örebro Hockey. Gustav Backström har signat ett ettårskontrakt. Stort grattis. Tack så mycket. Hur känns det här? Jo, men det är otroligt roligt att få vara delaktig i det här. Du, Örebro Hockey och J20-säsongen som har varit, berätta. Ja, det har gått över förväntningen faktiskt, mot vad vi trodde. Lyckades ta oss till kvartsfinal, men räckte ju inte hela vägen, men jag är nöjd över säsongen. Vad tror du nu då om kommande år? Ja, det kommer bli roligt för det första, och sommaren så kommer det vara. Och sen får vi ta det därifrån, får se hur det går. Hur laddar man inför för sommarträningen nu då? Ja, ta en löptur lite då och då. Försöker bara hålla igång så Mattsson är glad när man kommer. Är han hård? Nej, han är rättvis.